Då skulle jag vilja hälsa er alla hjärtligt välkomna till det här seminariet som vi har valt att kalla kapacitetsbyggande för en skola på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Jag heter Marie-Lena Ahnborg, är chef för det fristående forskningsinstitutet IFOS. Vi anordnar det här seminariet tillsammans med våra partner. Och det gör vi därför att vi tycker att frågan om en skola på vetenskaplig grund är så viktig att den förtjänar att diskuteras i många olika sammanhang tillsammans med många olika aktörer. Och vi gör det därför att vi vill driva på utvecklingen i den här frågan i rätt riktning. Jag vet inte hur det är för er, men jag har i alla fall varit på flera olika seminarier under den här Almedalsveckan där det är några ord som har varit mer frekvent förekommande än andra. Jag har hört ord som faktaresistens, kunskapsrelativism, pseudovetenskap. Och man har pratat om vikten av att öka kunskap om vad forskning och vetenskap faktiskt är. Vad ett vetenskapligt förhållningssätt egentligen betyder och innebär. Och vikten av att samhällsfunktioner bygger på den bästa tillgängliga kunskapen om vad som faktiskt fungerar. Vi har också en skollag som slår fast att utbildning ska vila på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Hur det ska gå till i praktiken är inte så lätt. Men det man kan konstatera är att det diskuteras mer och mer i allt fler sammanhang vikten av att lärare och skolledare får tillgång till forskningsresultat som är relevant för arbete i skola och klassrum. Vikten av att den forskning som bedrivs faktiskt svarar på de frågor som lärare och skolledare ställer sig för att klara sin dagliga undervisningspraktiken. Vikten av att lärare och skolledare involveras i kunskapsbyggandet och att deras erfarenheter och kunskaper tas tillvara och görs mer beprövade. Det händer mycket på det här området och det är jättebra. Regeringen har till exempel tillsatt en utredning om praktiknära forskning. Man har initierat en försöksverksamhet där 4 lärosäten ska kunna bedriva praktiknära forskning tillsammans med intresserade skolhuvudmän. Vi ska höra mer om det lite senare här idag. Skolkommissionen lämnar flera förslag som har bäring på forskningsbaserad skol- och professionsutveckling. Men samtidigt och parallellt med de här förändringsförslagen som ju kommer att ta ett tag innan de implementeras så pågår det engagerat, seriöst och ambitiöst utvecklingsarbete i skolor och hos skolhuvudmän som syftar till att stärka den forskningsbaserade grunden för skolans arbete. Och det ska vi också prata mer om här idag. Hur man kan göra för att tillsammans stärka kapaciteten på det som behöver göras. Diskussionen ska ledas av en moderator, Johan Olsson Svanstein, som är utvecklingschef i Helsingborgs stad. Stämmer. Jag har den stora glädjen och äran att bjuda upp på scen vår första talare, vår gymnasie- och kunskapslyftsminister Anna Ekström. Hjärtligt välkommen hit. Innan du ska få börja prata så vet jag att Johan vill ställa en alldeles särskild fråga till dig. Tack, jag behöver inte det. Tack så mycket för det. Som sagt, var till vardags har jag förmånen att få vara i Helsingborgs stad och jobba med utvecklingsfrågor för förskola, grundskola och gymnasieskola. Och vi är jätteglada att just du är här, inte minst utifrån att du faktiskt är minister i regeringen. Du har också haft 2 väldigt viktiga funktioner tidigare, generaldirektör för Skolverket och ordförande för Skolkommissionen. Med den här diskussionen som vi faktiskt startade förra året här i Almedalen kring hur skapar vi förutsättningar för verksamheten att göra det som portalprogrammet säger, nämligen skapa en skola på vetenskaplig grund och skapa förutsättningar för beprövad erfarenhet. I dina roller som du har haft, vad ser du som det kanske viktigaste? För det händer väldigt mycket på det området, men vad är det egentligen som vi behöver ta fokus på? Oj, vilken fråga. Mm. Lägger jag manuset åt sidan och så eftersom du frågar efter mina olika roller så kan väl jag bjuda på några funderingar som jag har burit med mig under en del av mina roller. Och jag börjar med en fundering som jag lärde mig väldigt handfast när jag var ordförande i SACO. Det var jag nästan i 10 år.
Och då var det en insikt som slog mig, nämligen att de yrken inom Saco som hade en attraktionskraft och som hade en stark ställning, där fanns det också en väldigt stor respekt för det som var hantverksinslaget i yrkena. Och det fanns också en högskoleutbildning, en universitetsutbildning och en forskning där hantverksinslagen var ständigt närvarande. Jag kan ta ett exempel. Du blir inte färdig tandläkare om du inte kan borra i tänder. Och du lär dig att borra i tänder genom att först börja borra i olika material och sen mer och mer börja borra i tänder. Jag ska inte gå in på detaljer, men efter ett tag så tränar man på levande människor. Och efter ett tag så när man är fullärd så arbetar man ju faktiskt med patienter som till och med betalar för det. Men ingen förväntar sig att en tandläkare ska komma ut och börja lära sig borra tänder under sin yrkesverksamma tid. Och det var en sak som verkligen slog mig, att de yrken som hade liksom en stark ställning och som också hade en god forskningsgrund och ganska mycket forskning, det var väldigt ofta yrken där hantverket var högt rankat, högt aktat, och de mest respekterade företrädarna för de yrkena var också skickliga hantverkare. Jag kan säga att det gäller för mitt eget yrke, juristens yrke också. Att man är inte respekterad som jurist om man faktiskt inte är riktigt duktig på att argumentera och kunna klara av att skriva en ordentlig PM själv. En sak jag bär med mig som en erfarenhet ifrån Skolverket var den väldigt stora förvåning som jag fick när jag verkligen insåg hur lite forskning det finns när det gäller det som är lärarnas hantverk, lärarnas hantverksskicklighet, och vilket stort behov det finns av sån forskning. Och därför är jag väldigt glad över att den skollag som vi har innehåller de här två begreppen, att verksamheten ska vila på vetenskap och beprövad erfarenhet. För det finns ingen yrkeskår där den beprövade erfarenheten har kommit efter vetenskapen. Vetenskapen bygger väldigt ofta på teorier. Och en psykolog skulle kunna berätta för mig att inom psykologyrket, där började det ju faktiskt med en teori, Freuds teori. Och sen har man på det byggt en massa beprövad erfarenhet. Men i de allra flesta yrkena, då är det med den beprövade erfarenheten vi börjar. Och ur den beprövade erfarenheten så växer en allt rikare forskning. Och jag är väldigt glad över att vi inom skolans område har börjat en sånt gemensamt samarbete och en sån diskussion. Men jag är fortfarande, precis som på skolverkstiden, lite förvånad över att det inte har gjorts för länge, länge, länge sedan. Mm. Och den delar vi nog, som också är huvudmän i det här sammanhanget. Men du ska ju vara med här nu ett tag, så vi har möjlighet att komma tillbaka till dig. Mm. Vi kommer få lite olika... Det här stod inte i mitt manus, ska jag säga. Så stackars medarbetarna blir helt knäckta nu. Ja, så länge de blir det, inte vi, så det är bra. Då gör vi så här att vi ska välkomna upp på scenen här tre stycken deltagare till som ska representera huvudmannaperspektivet. Einar, Annika och Roger, vill ni vara snälla komma upp här? Det här är ju så att vi som då ingår i den här IFOS med partners jobbar ju då huvudmannamässigt i att försöka driva på de här frågorna. För precis som du säger, Anna, så blir vi ju också lite fundersamma ibland på hur ska vi då verkligen kunna skapa rätt förutsättningar för det här. För vi vill ju att någonting ska hända och inte bara pratas runt omkring. I det här fallet har vi tre representanter. Jag tänkte att ni kort skulle få berätta vilka ni är, och sen så återkommer jag med en liten fråga till er. Annika Tengbo-Medén heter jag, rektor på Kungsholmens gymnasium, tillträdande rektor på Anna Whitlocks gymnasium, Stockholm. Einar Fransson heter jag och är chef för våra kommunala förskolor och skolor i Nacka. Och det innebär från förskola till och med gymnasieskola. Roger Turing heter jag och jag är SO-lärare i grunden och har axlat den rollen i massor med år, apropå att vara grundad. Nu jobbar jag som utvecklingsstrateg på Kunskapsskolan i Sverige. Mm. Tack och jättevälkomna. Det som är viktigt här är att säga att vi har ett rektorsperspektiv, ett direktörsperspektiv och ett utvecklingsstrategsperspektiv. Och det är väl precis de här tre formerna som måste samverka för att någonting ska hända hos oss huvudmän. Om jag börjar med dig, Annika, något konkret exempel eller perspektiv från Stockholms stad där du jobbar kring den här frågan på både strategisk nivå men också för att skapa förutsättningar i verksamheten?
Ja, jag tycker det är intressant bara inledningsvis att hur perspektiven, alltså vilka vi pratar om och vem som ska göra vad för vem inom skolan. Jag tror att det är otroligt viktigt att vända på kuttingen och säga inte att ge lärarna tillgång till forskningsresultat, utan professionen måste ju driva sitt egen utvecklingsarbete och sin egen beprövade erfarenhet. Och alla förslag som har ett ovanifrån perspektiv på det här tror jag är dömda att inte lyckas så särskilt bra. Det var utgångspunkten när jag som rektor på Kungsholmens gymnasium tillsammans med våra då först tillträdda karriärlärare funderade kring hur ska vi få en skola, Kungsholmens gymnasium, som har mer av vetenskaplig grund. Och då startade vi ett sådant utvecklingsarbete och vi använde karriärlärareformen för att skapa den organisationen som vi har. Och det är en otroligt viktig reform i det här arbetet att vi har särskilt lektorer kanske. Vi startade en seminarieverksamhet för att det var ganska länge sedan just som många lärare gick lärarutbildningen. Den teoribakgrund som de har kanske ligger väldigt långt tillbaka i tiden. Så vi började med en seminarieverksamhet under ledning av våra karriärlärare. Vi utgick från Helen Timperley och vi hade extern vetenskaplig ledning från Stockholms universitet. Och det har vi nu hållit på med i 3 år och våra resultat, våra lärares resultat manifesteras varje år i det vi kallar för Kungsholmens akademi. Mm, tack. Einar? Ja, jag vill inleda med att säga att vi är ju ett antal otåliga huvudmän och där ibland Nacka då, som bestämde oss för några år sedan att få mer fart på den här frågan och få till en koppling just mellan skolans vardag och forskningen. Och där har vårt engagemang i IFOS. För det är, precis som du sa här också, oerhört viktigt att vi når lärarna. Jag brukar tala ibland om, det finns här klassiska uttryck, morot och piska. Jag tror snarare på att kittla. Och stimulera, det tycker jag man når större framgång med. Så vi försöker att rigga för det i våra förskolor och skolor. Att intressera förskollärare och lärare att forska utifrån sin vardag. Och sen tillsammans med andra nätverka då och bygga vidare. Så vi har en del olika satsningar vi gör. Med syftet just att både stärka yrkesrollen och öka attraktiviteten också. Att vilja jobba hos oss ytterst. Tack. Roger? Först så tänkte jag ta avstamp lite grann i frågan varför man ska hålla på med FoU överhuvudtaget. Jag var på ett möte på Stockholms universitet, för det var i höstas. Och då konstaterade vi att Stockholm som huvudman är väl 750 år, någonting sånt där. Och vi är strax myndiga som organisation, så att vi är rätt färska i det här. Men vi har allt sedan starten haft en egen avdelning som har drivit vår egen utveckling, pedagogik- och utvecklingsavdelning. Men sen ungefär 5 år tillbaka så har vi också börjat samverka allt mer med på olika plattformar med andra huvudmän. Så om man ska titta på de interna processerna, där har vi våra förstelärare som är drygt 100 stycken organiserade i tematiska nätverk. Och om man tittar på de externa plattformarna så är vi partner till IFOS, vilket man ju kan se tydligt här. Och där har vi lärt oss extremt mycket. Vi har också lärare som forskarstudenter på Stockholms universitet. Och på så sätt är vi också med STLS. Som är en annan väldigt kraftfull plattform för utveckling. Där Stockholm och Nacka också är deltagare. Så att för oss är det, gör vi mycket. Tack så jättemycket. Oavkortat här, ni nämnde ett par saker. Dels var det lektorerna, det vill säga karriärlärartjänsterna. Det var kittla, det vill säga skapa rätt förutsättningar för nyfikenhet. Och sen likadant var väldigt konkreta i varför man gör vissa satsningar. Annika, nu ska du få möjligheten att starta en ny gymnasieskola. Hur tänker du nu då, lite grann framåt, när du får möjligheten att skapa egentligen någonting från början? Hur ska den här frågan bli så pass tydlig i din nya skola, eller på din nya skola?
Ja, den möjligheten att få bygga in FoU-arbete redan från starten, den känns ju otroligt lyxig. Men jag tänker att vi fortsätter på den väg som vi har inlett på Kungsholmens gymnasium. Alltså, det är alla lärare perspektivet. Det är inte liksom 3 eller 4 som kan gå en forskarutbildning och sen ska det liksom tratta ner till resten av kollegiet. Utan det här blir, måste vara ett förhållningssätt i lärarkollegorna att arbeta systematiskt med att utveckla sin verksamhet. Så det tror jag är jätteviktigt. Och att man som rektor då håller undan för annat som pockar på ständigt när det gäller lärarkåren, vad de ska göra och inte göra och ta ansvar för. Och sen att det är en samverkan med lärosätena, otroligt viktigt. Och där har vi ett jättebra sånt samarbete med Universitetet i Stockholm. Tack så mycket. Vill Anna komma in redan nu eller alldeles strax? Ja, nej, men jag kan bara lägga till det att det är ju viktigt om man ser läraryrket som en profession bland andra professioner. Att det som verkligen kännetecknar en profession är ju att man faktiskt utvecklas hela livet. Progression ska ju inte vara förbehållet eleverna, utan progression ska ju finnas i en lärares yrkesliv också. Men det här budskapet, det uppfattas ofta som ett sött budskap. Det handlar om att man ska få forskningsresurser, man ska få inflytande. Men det handlar precis lika mycket i verkligheten om att göra och ta ansvar. Jag ser ingen grupp i samhället som mer viktig än just lärargruppen själv eller skolledargruppen själv för att säkerställa att det som den gemensamma kunskap och den beprövade erfarenhet som tas fram är den som är relevant. Och då tror jag, precis som Annika, att då kan det inte vara en fråga för några få. Det ska inte vara fråga om forskning som lärarna får i knät. Utan det här måste vara en del av arbetet och en del av yrkesutvecklingen. Att man är med och bidrar till en kunskapsutveckling. Mm. Det är lika salt som sött för lärarna, det här budskapet, tycker jag. Mm. Kan komma tillbaka till den sen. Eina, vad tänker du nu då? Lite framåt här när du hör både Anna här och Annika och ditt kittlande utav nyfikenhet och så i Nacka. Mm. Ja, vi gör ju, som jag nämnde kort inledningsvis, en hel del insatser och jobbar brett. Och det handlar om att nå ut ända ut i vardagen hos lärare och hos förskollärare. Att bli intresserad av att ta reda på, att lära mer, att utvecklas i yrket. Och jag skulle säga att det här är ju nödvändigt för oss. Det är en överlevnadsfråga ytterst, kan låta ödesmättat, men det är det ju. Och den handlar ytterst om att förbättra resultaten, men också utveckla former för vårt och elevernas lärande. Och det är viktigt för yrkets status, som vi också är inne på. Och också att det finns utvecklingsmöjligheter. Jag är ju inte färdig. Det är ju ingen som är färdig när du avslutar utbildningen. Tänk på en lärarutbildning då, utan det är början på någonting. Vi lär ju hela livet, och det är viktigt att vi riggar för det och tänker för det också. Och att vi som huvudmän ser och tar det ansvaret. Mm. Och där kommer mitt kittlande in. Mm. Att få fler att vilja forska, att vilja titta på hur lär man sig, hur kan man förbättra resultaten. Du nämnde ju det här samarbetet som ett sådant, men jag tänker i din roll också som i det här fallet då produktionsdirektör, men alltså skolchef i det avseendet. Hur kan man kittla andra skolchefer till samverkan i de här delarna? Ja, där kommer ju IFOS in. Det är ju ett sätt för oss att mötas, och jag tycker att det är stimulerande att möta både oss som kommunala huvudmän, men också fristående huvudmän. Att vi gemensamt diskuterar de här frågorna om forskning och utveckling och yrkets status och yrkets utvecklingsmöjligheter. Så det är vår mötesarena med fokus på det. Oerhört viktigt, tycker jag. Tack. Roger? Framtiden lite grann. Hur tänker ni utifrån det? Ja, hur tänker vi? Vi tänker att vi hela tiden måste bli bättre. Vi drivs av utveckling. Men jag tänkte att jag skulle konkret ge ett exempel på hur vi kan jobba, så att vi närmar oss det lite grann. Vi håller på med ett projekt som syftar efter att utveckla vår matematikundervisning. Och om vi tänker oss stegen i den formativa processen, så har vi gjort en förstudie som handlar om vårt nuläge. Och där har vi haft stor nytta just av samverkan IFOS i den studie som heter IFOS fokuserar matematik. Där vi genom en analys av 30 000 Stockholmsprov i matematik vet ungefär vad svenska elever behöver bli bättre på för att vara rustade för gymnasiet och sen för ett lyckosamt liv. Men sen också våra kvalitetsprocesser, där vi vet hur just vi
ligger till. Så att på kartan kunna säga var vi befinner oss, det tycker vi att vi kan få hjälp med genom att jobba ihop med andra huvudmän. Och sen är ju frågan då vilket är vårt mål och hur vi ska ta oss dit. Och när det gäller just de frågorna, då tänker vi oss att där kan vi vända oss både på vår egen beprövade erfarenhet, men framförallt mot forskningen. Och det är det som ligger i pipen i höst, att bli ännu bättre. Men nu vet vi vart vi står. Stort tack för det. Och medan ni går ner så vänder jag mig till dig igen, Anna. Nu har du hört 3 stycken huvudmän och du var inne lite grann på den här diskussionen om hur agerar vi, hur använder vi forskningsresultat. Vill du ge någon annan reflektion kopplat till det? Så ska vi också välkomna Maria Jarl. Ja, den korta reflektionen, den är förstås att det här är en kärnfråga. Och jag väljer att se det som att egentligen finns det ett enda syfte till att vi gör det här. Och det är förbättrade elevresultat. Det är att eleverna ska gå ut ur skolan med kunskaper som gör att de är förberedda för ett arbetsliv och för vidare studier och för ett liv som ansvarstagande samhällsmedborgare. Men väldigt bra bieffekter är att vi därmed också stärker läraryrkets attraktivitet och gör det helt enkelt roligare. För jag tror att det är mycket roligare att vara med i en yrkeskår där man är med och tar ansvar än en yrkeskår där man matas. Ja. Kort svar, känner du, eller känner ministern att... Förlåt. Alltså, kort svar nu. Känner ministern att vi är på rätt väg? Ja, visst. Ja. Självklart. Så bra. Ja, alldeles utmärkt. Då, Maria... var en dum fråga kanske. Maria Jarl... Du får representera akademin i det här fallet, ansvarig för lärarutbildningen på Göteborgs universitet och forskare. Nu när du har lyssnat lite grann här så är det ju så att det då har tagits ett initiativ som du ska få berätta. Och det är den här försöksverksamheten kring praktiknära forskning. För någonstans är det fortfarande så att hur mycket vi än huvudmän vill och orkar och försöker utifrån kapacitet att bygga just den infrastrukturen som vi behöver, så är vi beroende av er och vi är framförallt beroende av att den samverkan fungerar. Så att vi är väldigt intresserade av att höra lite grann hur du ser på hur kan den här försöksverksamheten bidra till just det. Precis, tack för att jag fick komma hit. Och jag vill börja med att säga då att vi är också beroende av er som huvudmän och er som liksom professionen, för det här är någonting som vi måste göra tillsammans. Men vi är väldigt glada över att regeringen har fattat det här beslutet om att sjösätta en sån här försöksverksamhet för att pröva och utveckla och sen också följa upp och utvärdera då olika modeller för samverkan kring praktiknära forskning. Och det är 4 lärosäten som har fått det här uppdraget. Det är förutom Göteborgs universitet där jag arbetar då också Karlstad, Uppsala och Umeå universitet. Och jag tänkte jag skulle bara jättekort berätta. Vad har vi gjort hittills och vad ska vi göra sen och varför är det här viktigt då? Då kan man ju säga så här att det här är en försöksverksamhet som ska pågå 2017 till 2021. Regeringen ska få en slutrapport i mars 2022. Vi fick det här uppdraget nu i mars 2017, så vi är precis i början än så länge, måste jag få säga här då. Men det vi har gjort hittills är att vi 4 lärosäten har bildat någon slags nationell samordningsgrupp där vi försöker samordna mellan våra lärosäten. Och där vi också ska ta ansvar då för den dialog som vi som lärosäten måste göra med olika parter nationellt. Huvudmännen via SKL och friskolornas organisationer till exempel. Lärarnas och skolledarnas fackliga organisationer också. Och andra aktörer som är berörda av det här på olika sätt. Och vi kommer också då, ska jag säga, bjuda in andra lärosäten att medverka i den här försöksverksamheten. Det är ett tydligt uppdrag från regeringen att göra det. Och formerna kring detta kommer vi återkomma till, för där är vi inte riktigt framme ännu då. Vi kommer också att publicera en hemsida här i slutet av sommaren, början av hösten, där alla då som är intresserade ska kunna följa vårt arbete. Och det vi har gjort hittills är att ha tagit fram en avsiktsförklaring mellan våra 4 lärosäten som våra rektorer har skrivit under. Och där visar vi vad vi tycker ska vara de långsiktiga målsättningarna med den här försöksverksamheten. Vad som är våra utgångspunkter och hur vi vill jobba tillsammans och i dialog med andra. Och då säger vi väldigt tydligt att det här är en försöksverksamhet som den är av nationellt intresse. Den går bortanför våra enskilda lärosäten. Och vi tycker att man ska ha långsiktiga målsättningar med det här arbetet. Och liksom, om 20 år så ser vi att praktiknära forskning ska vara grunden för de professionellas yrkesutövning inom skolväsendet, men också för lärare- och förskollärarutbildningen.
Och att, om man får vara lite sådär högtidlig då, om 20 år så har vi forskare vid lärosäten och vi har lärare och förskollärare i verksamheten som bedriver praktiknära forskning tillsammans i hela landet. Och att vi faktiskt har skapat nya förhållningssätt kring värdet av den här praktiknära forskningen. Och då tror vi att det förutsätter nationellt likvärdiga och hållbara strukturer som möjliggör det här nära samarbetet. Och som faktiskt då vilar på den här insikten om att det finns ett ömsesidigt beroende här mellan verksamheten vid lärosätena och verksamheten inom skolväsendet. Och här, jag har 5 minuter, har nej, inte gått än, va? Och här tror vi att just det här alfa-avtalet som finns inom hälso- och sjukvårdsområdet har ju möjliggjort det inom det här området. Och det är det vi har som en utgångspunkt. Och så ska jag bara säga också då att vi ger oss också in i den här diskussionen då om vad menar vi med praktiknära forskning. Och det vi vill säga här är att inom det här försöket så är det sån utbildningsvetenskaplig forskning som förutsätter huvudmännens strukturer och resurser och som på olika sätt och leder till att utveckla verksamheten och undervisningen. Ja, vi ska pröva olika samverkansmodeller. Det kommer utvecklas olika modeller vid olika lärosäten, men vi har vissa gemensamma ramar att förhålla oss kring. Det kan vi kanske återkomma till. Och jag tror också att det som är centralt här är att vi lokalt får till alltså avtal eller överenskommelser mellan lärosäte och huvudmän. Och där vi har en struktur för att tillsammans diskutera villkoren och förutsättningarna. Att vi liksom reglerar varandras skyldigheter i detta. Och att lärarutbildningen och lärarstudenterna är en självklar del i det här. Och att vi bygger kring det. Det ser ut som du vill avbryta nej, hela tiden. Inte alls. Det var egentligen den, du svarade egentligen på den frågan ni hade. För den, någonstans är det så att det är oerhört... Alltså, det nämndes av Annika tidigare. Alla vi som har lektorer som har disputerade personer anställda hos oss. En stor utmaning är ju att få till en organisation som fungerar så att man också kan växla mellan de här delarna. Det vill säga, du nämnde egentligen det som jag hade tänkt att fråga, men nu svarade du på den frågan. Det vill säga ALF och ULF-avtal. Mm. Men alltså, någonstans tror jag att som huvudman är det oerhört viktigt också att vi får möjlighet i vår infrastruktur när vi bygger för att verkligen skapa det här förutsättningar tillsammans med er att också erbjuda den akademiska miljön så att vi hela tiden kan gå hand i hand. Så det var egentligen min fråga om det var så att det finns någon sån tanke redan nu hos er i hur man skulle kunna tänka sig en sådan lösning. Ja, nu måste man ju vara medveten om att det är ett försök. Absolut. Och vi ska utvärdera och pröva sen då. Men när vi pratar om vilka olika typer av modeller kan vi se framför oss, då är ju det här med gemensamma eller särskilda anställningar eller så en del i detta som vi vill pröva lokalt. Anställningar eller uppdrag eller hur man nu ska definiera det. Det är ju svårt att tala om anställningar där det är en försöksverksamhet. Men just det här att lektorerna i skolan ska ha tillträde till den akademiska miljön som finns på lärosätet. Men också att våra forskare och den forskning som bedrivs behöver ju det här nära samarbetet med lektorer och andra för att definiera vad är det vi ska forska tillsammans om. Mm. Tack så jättemycket. Anna? En reflektion kring detta. Ja, ja. Nej, men det här är ju så jätteintressant. Och det är en sak också som man funderar över varför vi inte har gjort så här för länge sedan, kan man fråga sig. Men nu gör vi det och det ska bli så intressant med den här försöksverksamheten. Jag tänker omedelbart när du berättar på det som jag talade om tidigare om att också lärare ska ha en progression i sin yrkesutövning och yrkesutveckling. Och här har vi nu med skolkommissionens förslag liksom en bottenplatta, en utgångspunkt att diskutera utifrån med de förslag till professionsprogram som där finns. Mm. Som ju är väldigt alltså, möjliga att bygga ihop med det som Maria beskriver här. Och jag tror att den här diskussionen ska vi hålla levande, hur vi kan foga ihop det här med någon form av naturlig utvecklingsgång för lärare. Och sen är det ju så bra att du tar upp lektorerna, tycker jag. Det är ju en sån gåta att vi i Sverige, om vi jämför med... Jag har kvar min gamla skolkatalog från när jag gick ut gymnasiet. Mm. 1978, det är ungefär 3000 år sedan, i Bromma gymnasium. Där var ungefär hälften av mina lärare lektorer. I en ganska vanlig gymnasieskola, en bra gymnasieskola, men ändå. Så såg det ut i många gymnasieskolor, inte bara i högskoleorterna i Sverige, utan många gymnasieskolor. Vad har hänt sedan 78?
Jo, antalet lektorer har ju inte ökat. Trots att antalet disputerade har ju flerdubblats under den här tiden. Och att vi har misslyckats med att få gymnasieskolan och också grundskolan faktiskt som medaktör när det gäller anställningen av disputerade är ju nästan en sensation med tanke på hur många fler disputerade vi har fått och hur stora behoven har varit. Men här är det väldigt, väldigt viktigt att vi skapar hållbara och vettiga strukturer som har som enda mål inte bara att skapa karriärtrappor, utan som enda mål att stärka undervisningen. Och komma tillbaka till att ge alla elever en likvärdig möjlighet. Det måste vara det som är slutpunkten. Tack så mycket. Maria, du stannar kvar här uppe hos oss. Nu ska vi upp på scen. De fackliga perspektiven här. Vi har förbundsordförande för Sveriges skolledarförbund, Mats Nilsson. Välkommen upp. Vi har förbundsordförande Åsa Fahlén för Lärarnas riksförbund. Och så har vi väl Lärarförbundets förbundsordförande Johanna Jara Åstrand. Varmt välkomna. Varmt välkomna hit. Nu har ni fått lyssna på huvudmän, på ministern, på akademin. Och då blir ju frågan till er, hur jobbar era organisationer för att skapa förutsättningar för ett kapacitetsbygge? Om vi börjar med dig, Åsa. Det som vi har uppmärksammat är ju ett stort behov av fortbildning för lärare. Och vi vill ju att den här fortbildningen naturligtvis är kopplad till alltså vetenskaplighet och kopplad till högskolorna. Men att man börjar egentligen från lärarutbildningen via VFU, via när du är ny introduktionsåret. Men sen också till det här professionsprogrammet som Anna nämnde. Idag är det ganska otydligt hur man som lärare kan utvecklas och göra karriär. Och det behöver bli tydligt och vi behöver ta vara på den här samlade erfarenheten som finns, den beprövade erfarenheten, och hitta ett närmande mellan forskningsvärlden och verkligheten för oss lärare ute i skolan. Och sen vill jag också slå ett slag för lektorer, att det är någonting som jag upplever att man faktiskt ute i skolan har varit rädd för. Många huvudmän är väldigt rädda att anställa lektorer och det tycker vi är olyckligt. Därför att man tillför ett väldigt viktigt vetenskapligt förhållningssätt både i sitt ämne men också totalt sett i skolverksamheten. Och det här måste vi bli mycket bättre på. Så att, med utgångspunkt egentligen är professionsprogrammet Jättebra. Skolkommissionen. Ja, tack. Johanna, vad säger du? Ja, men det här är en lika stark hjärtefråga som det är en ödesfråga för både elevernas kunskapsutveckling, skolans utveckling och professionens utveckling. Och vi har ju som lärare- och skolledarorganisationer tagit ett stort ansvar i den här frågan. Redan i början av 2000-talet så gjorde vi gemensam sak med både arbetsgivarparter, regering, lärosäten och där vi gav varandra i uppdrag att faktiskt medvetet och mycket mer progressivt jobba med forskning för bättre skolresultat. Jag är lika förvånad som Anna att det behöver ta sån tid, och det har pratats om sött och salt. Vi har i Lärarförbundet gjort en stor medlemsdialog under våren. Vi har sammanlagt pratat med och via webben tagit in åsikter från sammanlagt 36 000 lärare och skolledare. Det söta vi inom professionen vill ge Sveriges elever, Sveriges befolkning, politiker och arbetsgivare, det är att vi vill befinna oss i ständig utveckling. Vi vill inte bara ta ansvar för undervisningen. Vi vill ta ansvar för att utveckla den undervisningen. Det som står högt upp på samtliga lärare och skolledares önskelista. Jag ändrar mig. Kravlista. Det är att få ägna mer tid och engagera sig i pedagogisk utveckling, forskning och kollegialt utbyte med lärare. Både inom skolan och tillsammans med andra skolor eller förskolor. Mm, tack så mycket. Du har en egen. Ja. Mats Nilsson, alltid Sveriges skolledarförbund. Ja. Vad säger du utifrån skolledarperspektivet i det här sammanhanget? Ja, tack för inbjudan. Jag vill rikta det till IFOS. Jag tycker IFOS gör ett jättebra jobb. Och jag vill bara säga att jag tror på sikt att vi måste ha en likvärdighet i hela arbetet kring en praktiknära forskning. Vi driver som förbund, Sveriges skolledarförbund driver ju ett par viktiga frågor. Och jag tycker vårt statsrådsinledning, Anna Ekström, var excellent.
Och din slutsats också att kommissionen har lagt en grund till en ny start för att utveckla det vi kallar praktiknära forskning, det vi kallar professionell utveckling av praktiken, lärare, praktiken, skolledare i deras uppdrag. Det vi tycker är en viktig fråga, det är att vi måste definiera utbildningsvetenskap som ett eget vetenskapsområde. Det har vi inte gjort i Sverige ännu. Vi har ju haft en forskning som helt har stött, så att säga, mera organisationen, skolväsendet, inte praktiken. Och det skolkommissionen som både Johanna och jag har suttit i, där var vi helt överens, det är att vi bygger upp ett system från början där var alla lärare, alla skolledare, tillsammans med lärosäten, tillsammans med skolmyndigheter, tillsammans utvecklar det man behöver utveckla lokalt och regionalt. Vi tycker också att ALF-avtalet borde vara en självklarhet, att den viktigaste verksamheten för samhällets utveckling är ju skolan. Att det finns en forskningsstöd för att utveckla praktiken, lärare, praktiken, skolledare. Så skolkommissionens slutbetänkande, det är vår roadmap och det är det vi driver stenhårt som Sveriges skolledare. Bara en liten reflektion. I Helsingborg så har vi jobbat jättemycket med att titta också tillsammans med våra rektorer i vilken egenskap man kan jobba för att skapa infrastruktur på sin egen enhet. Det vill säga, hur ger vi då lektorer, hur ger vi duktiga lärare med drivförutsättningar att verkligen göra det? Har du någon fundering? För att, jag vill inte att vi tappar bort skolledarna här, för det är en väldigt viktig grupp i sammanhanget. Vi pratar om forskarutbildade lärare, vi pratar om lektorer, vilket är fantastiskt bra. Men vad tänker du när det kommer till skolledarna? För att vi inte missar den gruppen. För jag tror att utan den så kommer vi inte få det här till att fungera. Det kan jag svara på. Ja, men det kan jag också. Vill låta Johanna först. Ja, okay. Och precis som Mats var inne på, det vi har konstaterat, det är ju lika viktigt som det är att vi skapar ett hållbart, långsiktigt, självklart system för en progression i lärarskapet under hela lärarlivet, så är det ju lika viktigt att säkra det inom ledarskapet. Och som skolledare så behöver vi, alltså det är lika mycket brist på det. Och idag har vi en befattningsutbildning som är obligatorisk för våra skolledare. Men vi har inte ett helhetsgrepp kring rekryteringsutbildningen eller kring vad som händer sen när man har gått sin rektorsutbildning. Här måste vi ju säkerställa att vi får fler forskande rektorer, att vi får fler rektorslektorer, att vi skapar ett system där man får utveckla både sitt pedagogiska ledarskap och sin organisationsförmåga med mera. Tack, Mats. Men jag vill bara säga att så vår uppfattning är klar, att vi behöver ju ha fler lärare som utvecklar den pedagogiska verksamheten. Tar vi första lärare, karriärlärareformen, så är vi djupt bekymrade över hur vi har använt oss av den. Va? Vi har inget system för att koppla den till kollegialt. Vissa huvudmän använder första läraren kommunövergripande. Vi menar ju på att det största viktiga idag är det kollegiala, det är det som sker på skolan. Jag tror också att rektorerna har ett enormt behov av att ha skickliga lärare som utvecklar undervisningen och elevernas resultat. Så vi vill mer säga att vi måste kanske starkare knyta det till skolan och se till att fler skolor får fler lärare som har djupare kunskap om vad vi behöver göra. Och då vill jag bara säga, jag glömde säga det innan, en jättebra bas vi kan använda för att vad behöver jag utveckla på min skola? Det är ju det Skolinspektionen har kommit fram till, där var det brister. Att använda det underlaget som en utvecklingsbas med stöd av forskningen, med stöd av skickliga lärare och skickliga skolledare. Mm. Tack så mycket. Anna, vi har dig fortfarande kvar. Du ska alldeles strax lämna. En sammanfattande reflektion från din sida på det du har hört nu då, för här är ju rätt mycket att ta igen då, trots allt. Det finns mycket att göra, och då tycker jag att det är viktigt att tänka som så här, att när man har mycket att göra och stora behov, då är riktningen viktigare än hastigheten. Det viktigaste är att vi sätter rätt riktning nu. Nu är Skolkommissionens förslag ute på remiss, och vi ska ju förstås avvakta remissinstanserna. Men vi har också satt igång en utredning med Björn Åstrand som sköter den utredningen, som handlar just om hur man lite mer på detaljnivå klarar av att göra de här karriärtjänsterna, så att säga, för att använda det uttrycket då. Ja. Den har vi stora förhoppningar till också. Den ska vi se i det här sammanhanget. Se också i detta sammanhang den stora utredning som nu precis är tillsatt om skolmyndigheternas uppdrag.
För där finns det också skrivet tydligt, och där skriver också Skolkommissionen i sin betänkandetext, som ju spelar väldigt stor roll, om hur vi ska säkerställa att våra skolmyndigheter kan faktiskt vara en positiv, proaktiv kraft i skolutvecklingen. Redan nu så har vi ju lagt jättestora resurser på två stora projekt inom skolans värld. Samverkan för bästa skola, där vi med stöd av Skolinspektionens resultat och andra resultat ser till att ge ett riktat och väldigt ändamålsenligt stöd till de skolenheter där behoven är och utmaningarna är som allra störst. Men glöm inte heller, när jag tänker tillbaka på min gamla tid som chef för Skolverket, så brukade jag raljera med regeringen. Det skulle jag aldrig göra nu för tiden. Det. Och så liknade jag regeringens väldigt... regeringen har ju haft andra regeringar förstås då, en tendens att göra massor med små statsbidrag och regeringsuppdrag med olika tidsgränser, olika tidpunkter, olika kriterier. Jättejobbigt för huvudmännen. Och då brukade jag säga att skolutveckling borde vara som en lugn sjö där huvudmännen och lärarna och rektorerna kan ösa ur för sina behov, istället för att vara som en massa strålar där man måste springa med en hink och försöka fånga den stråle som kommer. Ja, visst är det bra. Ja. Vi har gjort en sån stor sjö, och den kallar vi för nationella skolutvecklingsprogram. Och där kommer vi att se till att Skolverket får förutsättningar att långsiktigt bygga upp kompetensutvecklingsmaterial för den kompetensutveckling som skolorna behöver. Matematiklyftet är det första, men de har också fortsatt med läslyftet, och jag ser fram emot fler sådana områden. Och framförallt behöver vi väl kanske titta på utvärderingen av det och lära oss någonting av de här stora så nationella viktigt. Ja. Så viktigt. Vilket vi ju faktiskt ganska ofta missar. Så viktigt. Maria Jarl, återkoppling, sammanfattning. Får jag innan bara Maria säger som jag måste smita nu. Så tack så hemskt mycket för att ni gjorde det här seminariet. Nu blir det lite prematurt här, men det var jättekul att få vara med. Även om jag måste, för sen ankomst är dålig, för sen avgång är ännu tidigare värre, men jag är ledsen. Ja, tack. Tack så mycket. Tack. Då Maria, du hörde de fackliga företrädarna här och du hörde också ministern här. Dina sammanfattande kommentarer på det? Ja, men jag tycker det är jättepositivt. Jag delar Annas bild av att vi gör jättemycket på det här området. Och det är konstigt att vi inte har gjort det för länge sedan. Och jag tror att det är komplement till det ni säger om att det är rektorerna som måste skapa förutsättningar för lärarna att bedriva den här forskningen och vara engagerade i det här utvecklingsarbetet. Så måste vi också upp en nivå och sitta på huvudmännens, vilka förutsättningar huvudmännen skapar för både lärare och rektorer och enskilda skolor. Och det är just det här vi ska pröva nu, att vi på lärosäte, huvudmannanivå, sitter i gemensamma ledningsorgan eller grupper i varje del av den här försöksverksamheten och brottas med det här, vilka krav vi ska ställa på varandra, och att det är det som vi ska utveckla. Ja, och jag tror det är jättebra, och det kan jag säga att det vill ju vi som ändå företräder huvudmännen också säga, att vi är också lika otåliga i det här avseendet. Ja, men det är bra. Åsa? Ja, jag skulle bara vilja säga det som du sa Maria här, att det finns en nationell struktur, en nationell likvärdighet som sätter ramarna. Det tror jag är en väldigt viktig förutsättning, för att man vet lite gärna vad det är för ramar som gäller. Sen är det naturligtvis så att man kan använda olika bitar utifrån de som behov som finns. Men att vi skapar nationella tydliga strukturer för detta, jätteviktigt. Tack så mycket. Jättekort avslutande, någonting här Johanna, Mats, innan vi släpper in Maria-Len det sista. Ja, men det att inte tycker att vi har utvecklat tillräckligt mycket, men Maria var inne på det, det är ju att det här är ingenting som kommer ordna sig om vi inte bygger det runt våra lärosäten, att vi bygger in en stark professionsinflytande. Och att vi kan skapa både en resursförstärkning till den här typen av forskning och bygga upp de forskningsmiljöer på skolor eller förskolor hos huvudmännen. Vi skulle ju vilja se till exempel de övningsskolor som finns nu får chansen att utvecklas till. Du pratade om Kungsholmens akademi. Vi skulle vilja se att vi har forsknings- och utvecklingsskolor eller akademiska skolor och förskolor på många fler ställen. Förstå vilken enorm potential och nav de skulle kunna vara för både ny kunskap som vi behöver och för skolan och professionens utveckling. Stärk utbildningsvetenskapen. Se till att lärarutbildningen utvecklar sig i sin ämnesdidaktiska uppdrag. Det är det ena. Få in alfa-avtalen. Få igång så att säga professionsprogrammen, och sist till alla publiken, hjälp oss att få igenom Skolkommissionens förslag.
Tack så mycket, Marie-Len. Det är jättemycket på gång, har vi hört här. Jag skulle vilja ta tag i det budskapet som Anna Ekström gav oss, det där salta budskapet. Det där som sa att det handlar inte bara om att få, det handlar om att göra och ta ansvar. Och det, vi kan inte riktigt sitta och vänta på det som komma skall om ett antal år när de här förslagen kommer att realiseras. Vi måste göra och ta ansvar redan nu. Och väldigt mycket är redan på gång. Och där tror jag att ett nyckelord som vi har velat förmedla här idag, det är samverkan. Vi måste göra detta ihop på olika nivåer i vårt system, tillsammans, olika aktörer. Så det, med de orden vill jag tacka er för att ni har kommit hit. Ni kommer inte att få en present i handen. Ni kommer att få känna att ni har varit med och bidragit till pennor och skrivböcker till barn som behöver det via UNICEF. Ett stort tack för att ni har varit med oss i den här diskussionen, och vi hoppas kunna fortsätta den på alla möjliga olika tänkbara arenor framöver. Och tack för att ni har kommit hit idag.